Hej, nu ska vi göra en video där vi visar hur man gör half glamorous and half dead. Vi har gjort en ny sån sminkning på Anton. Han syns där. Så. Och ja, så nu gör vi på mig. Först ritar man ett svart streck och sen fyller man i näsan. Vi glömde att vi skulle filma, så ja. Va? Så. Ja. Så man tar sån. Vart är vi? Där. Cream makeup, en vit. Och, eller alltså man kan väl ta vilken vit färg som helst. Och sen ska man fylla på hela den här sidan av ansiktet med vit färg. Där syntes inte ens kom. Ja. Så. Så målar vi hela ansiktet. Det är ju alltid bra att färga håret. Ska vi se. Ja, det där blir väl typ bra. Eller? Mm. Så. Och nu för att göra själva runda så tar jag min kajalpenna. Den är inte ens vässad. Det är ju bra. Ja. Ritar där jag ska måla in. Oj, den här ska vi se, alltså. Den här cirkeln eller ovalen eller vad det är som jag har markerat, hela den ska målas till svart. Och först så tar jag liksom bort det vita som har kommit innanför liksom, för att annars blir det svarta grått. Och det vill ju inte jag ha. Jag använder bara min liquid. Vart är vi? Där. Min liquid eyeliner. Den börjar ta slut nu för vi använder den på Anton. Ja. Så snart är det slut. Det kommer ni inte få se på film. Utan det är jag sen. Ja. Ska vi se. Så. Ska vi se. Och nu så ska Anton. Och göra någon sorts streck eller vad han har gjort på sig själv. Ska jag göra det på dig också? Mm, här. Ja, vi vet inte om det syns så bra, men okej. Okay. Jag har så. Jag är inte så många. Mm. Väcker det eller sådär mer? Ah, ja, så. Nu får du filma igen. Vi. Ja. Vem? Så, nu ska vi göra munnen. Och då. Oj. Inte är. Då tar jag bara kajalpennan igen. Och måla så. Så att det knappt syns när man stänger munnen. Så. Och så blir det samma. Så. Sen
Jag vet egentligen inte varför man ska sträcka här, men ja. Så var det i alla fall från en bild som vi utgår. Sen för att göra typ tänder. Så börjar vi här. För att så här långt upp ska typ min mun vara då. Och sen gör man så att de passar in. En tand så. Stäng munnen. Och rita så att det passar in. Så. Om vi skulle säga till the beautiful side, the glamorous side, så tar vi vanlig foundation. Vi brukar göra. Och man tycker att strecket inte, det är bara att fylla i sen liksom så. Då funkade liksom pennorna, men nu så håller de på att börja ta slut, så. Tar vi lite puder bara. Och nu kommer vi till det glamorösa. Nej, men då tar vi... Japp, ögonskugga. Ja, man kan ju ta vilken färg som helst, men jag tar... Vilken färg ska jag ta? Jag tar lite... silver och rosa. Och sen gör jag... Oj. För att det ska bli lite mer glamorösare så tar jag lite glitter här. Så, glitter eyeliner och... över här. Klia inte i ansiktet. Så. Nu måste jag faktiskt hämta en sak. Jag måste hämta mitt läppstift. Men först så sätter jag bara på lite mascara. Jag hade mascara på sen innan så. Nu har vi läppstiftet här. Nu får vi vara försiktiga. Så. Och på den här sidan så ska jag locka håret och på den här sidan så ska jag bara tju. Men ja, den här sminkningen är klar och så här blev den. Fint. Hej då.